Hej och välkomna tillbaka. Idag ska jag göra en ut trick, men det är inte med kort. Så tumma upp videon, men jag har lite 10 tummar upp. Dela den på till exempel Facebook, Instagram och annat social media skit. Och sen så får ni gärna prenumerera om ni inte redan gör det, så ni inte missar ett nytt klipp. Och skriv en kommentar igen, så får ni kika in det här. Tricket är det, jag ska försöka för den att försvinna och sen få tillbaka den. Så kör vi. Så, borta. Så var det. Och så funkar det. Så tumma upp videon, prenumerera om du inte redan gör det. Skriv en kommentar så får ni ha det så bra. Hej då!